Tjena, det är Ivan Neymar här och jag ska köra en liten My Life Minecraft version. Och då det är på survival mode, single player. Och jag ska köra olika levels. Ja, det är i stort sett det. Spänner vatten, som vanligt. Som vanligt alltså, får se här. Något bra ställe jag kan bygga hus på. Kan ta lite trä när jag håller på. Jag letar efter bra ställe. Kan vi ta lite trä. Ja, jag ska som sagt göra en liten My Life in Minecraft version av det hela. Men vad fan. Min mus fuckar lite. Ja, och då ska jag försöka liksom överleva. Hoppas jag är självklart. Jag ska bygga ett hus i den här episoden. Jag ska försöka hinna. Jag har inte så mycket tid på mig. Att min klocka ringer snart. Och då så säger den att tiden är ute. Och då måste jag avsluta det här avsnittet. Och sen börja på ett nytt avsnitt. Eller jag måste ju inte göra det nu idag, men börja på ett nytt avsnitt i alla fall sen när det här är slut. Så ska jag göra ett till avsnitt. Ja, och här så ska jag ju ta trä så jag kan bygga hus. Så att jag överlever natten. Att jag kör på easy. Det är ganska bra nybörjar. Så här lite smått nybörjar nivå när man har zombies på. Att medium eller fan där. Det är nästa nivå. Den är ganska svår faktiskt. Hard, det är riktigt svårt. Det har jag testat en gång, jag dog första natten liksom, fast jag var just riktigt konstigt. Ja. Skitsamma. Ja, jag ska bygga hus här då. Och så ska jag hitta något bra ställe att bygga det på. Det här var ganska bra tycker jag. Vi kan börja använda de här. Så, och så ungefär hälften där. Så där. Och då, om jag får slut så börjar jag bara hacka trädet bakom mig där. Det är den bästa nivån så här. 1, 2, 3. Och jag märker redan nu att det här kommer ju inte räcka. 2, 3. Det här blir riktigt litet här. Så jag ska ta bort den här. Det är större. Och få mer nu också. Ja. Jag har precis skapat nytt YouTube-account med min kompis. Så att det är inte bara jag som kommer spela på det här accountet. Utan min kompis kommer också göra ett par videos. Hon kommer nog för det mesta göra på Minecraft hon också. Och då gör hon nog en liten egen. Ungefär så här My Life in Minecraft-grejs. Ja, så ska jag försöka hinna nu, innan tiden tar slut. Jag stackar den här. Trönt. Lön. Ja, bra.
precis. Inte alls mycket tid kvar, men hoppas att vi syns nästa gång jag lägger ut en video på YouTube. Och hoppas att jag hinner göra klart den här innan tiden tar slut. Jag tror att jag hinner, om jag har lite tur med mig. Jag kanske måste hacka mig logs. Ja, jag klarar precis. Men nu måste jag hacka mig låg så att jag kan göra en till. Jag tänker göra crafting table och sen en dörr. Och så förhoppningsvis golv. Men det lär jag inte hinna. Det har jag nu gjort till nästa gång. Vi syns. Jag har ganska dåligt ljus. Man ser jättedåligt om jag går in på inventory. Jag är jätteledsen av det, men det är faktiskt något som jag inte kan göra någonting åt. Det är bara så det blir när jag filmar, konstigt nog. Jag är hemskt ledsen av det, men det får vi tåla. Ja, tack för den här gången. Nu ringer min klocka, så det betyder att det här avsnittet är slut. Jag hoppas att jag får fram glas till nästa gång. Ja, hej då!